Välkommen till en kort introduktionsfilm från UMUB om referenssystemet APA. APA-systemet består av två delar, källanvisningen i löpande texten och en referenslista på slutet av dokumentet. Denna film bygger på de riktlinjer som finns i den sjunde upplagan av Publication Manual of the American Psychological Association. Vi börjar med den första delen av APA-systemet, källanvisningen i löpande texten. I källanvisningen ska det finnas med uppgift om författare och utgivningsår. Vid citat från en källa ska dessutom sidnummer inkluderas. Vi ger nu några konkreta exempel på källanvisningar. Vi börjar med källor som har en författare. Här är ett exempel på en källa där vi omformulerar texten med egna ord. Kontrollmakten i Sverige är förhållandevis svag globalt sett. På slutet av meningen har information infogats inom parentes om författaren, Peterson, samt utgivningsåret 2018. Nedan kommer ett exempel på hur författaren lyfts fram i texten, Peterson, sen kommer utgivningsåret 2018 inom parentes. Meningen fortsätter med, anser att kontrollmakten i Sverige är förhållandevis svag globalt sett. Om det är tre eller fler författare till en källa görs på följande sätt. Ett företag kan gynnas eller missgynnas av demografiska, teknologiska och lagstiftningsmässiga faktorer. På slutet har vi inom parentes inkluderat endast den första författaren, Blocher, och sedan skrivit ett all som är latin och på svenska motsvaras av med flera. Sedan följer utgivningsåret 2016. Ska författaren lyftas fram i texten kan du göra så här. Blocher et al. Sedan kommer utgivningsåret 2016 inom parentes och därefter fortsätter meningen med skriver att ett företag kan gynnas eller missgynnas av demografiska, teknologiska och lagstiftningsmässiga faktorer. Vi kommer nu till den andra delen av APA-systemet, referenslistan. I referenslistan ska en läsare kunna utläsa information om författare, utgivningsår, titel på dokument samt typ av källa för att så enkelt som möjligt kunna hitta igen källan. Endast källor som refereras till i den löpande texten ska finnas med. Referenslistan ställs upp i alfabetisk ordning baserat på författarens efternamn eller motsvarande och ingen indelning görs i olika materialtyper. Nu kommer exempel på några vanliga källor. Vi börjar med böcker. Först kommer författarnas efternamn och förnamnsinitialer, Blocher I, Stout DE, Juras PE och Cookins J. Sen kommer utgivningsåret 2016 inom parentes, boktiteln kursiveras, Cost Management, a Strategic Emphasis. Sen kommer upplaga, här sjunde upplagan. Och sist kommer uppgift om vilket förlag som gett ut boken, McGraw Hill Education. Observera att uppgift om upplaga utelämnas som den första upplagan av en bok. Nästa exempel är vetenskapliga artiklar. Först kommer författarens efternamn och förnamnsinitialer, Elwood G och Wadia K, följt av utgivningsåret inom parentes 2004. Artikeltiteln som är Increasing Women's Representation in France and India. Sen kursiveras tidskriftens namn, Canadian Journal of Political Science. Volym kursiveras 37 och nummer sätts inom parentes 2. Uppgift om artikelns sidnummer 375-393. Och sist kommer artikelns DOI-nummer. Det sista exemplet är kapitel i bok med redaktör, antologi. Vi börjar med kapitelförfattarnas efternamn och förnamnsinitialer, Reimersson E, följt av utgivningsår inom parentes 2017. Sen kommer bokkapitlets titel, International Arenas Local Space for Agency and National Discourse as Mediator. Därefter kommer ordet I, följt av redaktörernas förnamnsinitialer och efternamn i exemplet. L. Elenius, C. Allard och C. Sandström, följt av RED inom parentes. RED står för redaktörer. Bokens titel kursiveras, Indigenous Rights in Modern Landscapes, Nordic Conservation Regimes in Global Context. Därefter följer bokkapitlets sidnummer 167-184 inom parentes. Och sist kommer uppgift om förlag, Routledge. Observera att även här utelämnas information om upplaga om det rör sig om första upplagan av antologi. Om du har fler frågor kring referenser, kolla i den sjunde versionen av APA-manualen eller fråga en bibliotekarie. Lycka till med refererandet och tack för att du lyssnade.